Tack så mycket. Tack för inbjudan. Ja, jag ska berätta om immunförsvaret och den forskning som vi bedriver om immunförsvaret. Jag tänkte lägga upp det så här, berätta lite allmänt om immunsystemet och sen komma in på vad som händer när det inte fungerar. Och framförallt kommer jag komma in på exempel med kronisk inflammation där vi har en sjukdom som heter multipel skleros. Och också sen vad som händer under graviditet och immunsystemets betydelse för att graviditet ska fungera på ett normalt sätt. Och jag kommer också komma in på då, vad kan man själv göra för att stärka sitt immunförsvar. Och vad kan man göra för att dämpa ett överaktivt immunförsvar. Och framförallt då gäller det vid MS som jag kommer att prata en del om. Och också komma in på vad finns det för nya möjligheter att behandla immunologiska sjukdomar. Om vi tar utgångspunkten immunförsvar, och det här är ju riktat då till allmänheten, och vad vet man i allmänhet om immunförsvaret? Jo, man vet att det finns ett immunförsvar, det vet alla. Sen vet man inte så mycket mer ofta faktiskt, och vi exponeras för mycket uppgifter om immunförsvaret. I reklam till exempel så pratas det mycket om att man ska stärka sitt immunförsvar. Det sägs att 80% av immunförsvaret finns i tarmen. Det pratas också mycket om inflammation och det verkar inte vara så bra. Hur är det med de här sakerna? Är det här sant? Eller? Vi ska titta lite närmare på det. Ett sätt att lära sig förstås om immunförsvaret är att titta på nätet. Och det har jag gjort lite grann här nu. Och då kan man få intressanta uppgifter att man kan, om man skapar ett belöningssystem som stöder immunsystemet, så kan man bli så här lycklig. Man kan också lära sig hur hundarnas immunförsvar ska bli så bra som möjligt. Och det här verkar ju väldigt bra tycker jag. 437% förstärkning av immunsystemet. Det är väldigt, låter ju väldigt bra tycker jag. Det är till exempel bättre än den här andra produkten som bara var 283% bättre. Det här är också övervakat av en rysk immunolog. Så. Ja, det finns väldigt mycket uppgifter och jag tänkte gå igenom lite grann vad immunsystemet egentligen är för någonting då. Och immunförsvaret då, det består av vita blodkroppar som också kallas för leukocyter. Totalt har vi ungefär 2-3 kilo. Det är ganska mycket egentligen. Men det är då utspritt i kroppen, så det finns inte på ett enda ställe. Det vore ganska dumt, utan immunförsvaret är utspritt på sådana områden där vi har kontakt med omvärlden, då, det vill säga huden och luftvägarna och mag-tarmkanalen. Det är där vi träffar på främmande ämnen. Sen är det också organiserat då, så att det finns lymfkörtlar. Och vi ser på den här bilden då, att vi har ett lymfsystem som transporterar lymfocyter och andra vita blodkroppar som då kan fånga upp främmande ämnen som kommer då till lymfkörtlar, till exempel i armhålan eller i ljumskarna där vi vet om att vi har mycket lymfkörtlar. Sen finns det också lymfkörtlar då runt luftvägarna och runt tarmarna. Och faktum är att en väldigt stor del av immunsystemet finns i runt tarmarna, men inte 80% men kanske 40%. Det är väldigt, väldigt mycket det. Andra organ av betydelse här är benmärg där alla immunceller bildas tillsammans med andra blodceller. Vi har också en mjälte som tillhör systemet där blodburna infektioner tas om hand. Och vi har också ett viktigt organ som heter thymus här, som heter bressen på svenska, som ligger bakom bröstbenet. Och där utmognar en speciell typ av lymfocyter som kallas för T-lymfocyter eller T-celler. Så vi har då utrustats med en väldigt stort antal olika celltyper som tillhör immunförsvaret. Och att vi har så många olika celler beror på att vi har också många olika fiender. Och de här fienderna ser ut på väldigt olika sätt. Vi har små virus som finns inuti celler. Vi har bakterier som kan finnas utanför eller inuti celler. Vi har stora parasiter. Och det skulle inte räcka med en enda celltyp, utan vi måste ha en massa olika celltyper för att klara av alla de här olika fienderna.
Så det finns exempel på några celltyper är då fagocyterande celler. Det är celler som äter upp mikroorganismer. Hit räknas makrofager och granulocyter. Vi har mördarceller som kan angripa infekterade celler, men även tumörceller. Den här bilden visar hur en mördarcell angriper en stor tumörcell här som dödas och blir ett minneblott när det här fungerar på ett bra sätt. Här har vi naturliga mördarceller och också en slags T-cell som har den här funktionen. Det finns en speciell hjälpar-T-cell som är favorit för min del, som kallas för hjälpar-T-cell och som reglerar immunsystemet. Man kan om man vill dela in immunsystemet i olika delar där vi har det medfödda immunsystemet. Det kallas innate på engelska och det betyder medfödd. Där det finns en rad olika celltyper. Man kan säga att det är första linjens försvar. Och sen har vi det adaptiva eller föränderliga immunsystemet som träder in lite senare men som är väldigt kraftfullt. Här har vi B-celler som bildar antikroppar. Vi har T-celler då som kan reglera och styra vad som kan hända och också celler som kan döda andra celler. Så den normala uppgiften för immunsystemet är ju då att bekämpa alla de här fienderna och vi har då fått ett väldigt kraftfullt immunsystem. Vi måste ha det för att kunna överleva. Men det här immunsystemet kan också då ställa till med problem av olika slag. Och vi ska titta närmare på det då. Och jag tänkte börja med då att det också finns brister i immunsystemet, vad det kan leda till. Då kan vi få immunbrister helt enkelt och det kan leda då till upprepade infektioner, infektionskänslighet, långdragna infektioner. Men det kan också leda till bildning av tumörer eftersom vi har ett immunförsvar som kan bekämpa tumörer. Så om vi får en immunbrist så kan det öka risken för tumörer. Och så finns det en lång rad sjukdomar som beror på att immunsystemet överreagerar, är överaktivt på olika sätt. Vi har en stor grupp med autoimmuna sjukdomar. Autoimmun betyder att immunsystemet angriper kroppens egna celler. Och här har vi sjukdomar då som MS, multipel skleros, som jag ska prata om senare. Men vi har också reumatiska sjukdomar här. Vi har typ 1-diabetes. Vi har inflammatoriska tarmsjukdomar. Och en rad andra sjukdomar också. Sammanlagt ungefär 5% i vår befolkning som har någon form av autoimmun sjukdom. Allergier, som ni vet, är väldigt vanligt. 20-30% av befolkningen lider av någon form av allergi. Vi kan också ha för starka svar vid en del infektioner. Vi har också immunsystemet förstås inblandat vid transplantationer. Och också vid arterioskleros så bidrar immunsystemet med en inflammation som hjälper till att utveckla den här sjukdomen. Även om det inte kanske precis orsakas av det. Det ämne som jag nu jobbar inom är klinisk immunologi och det är en labbspecialitet där man då väldigt mycket sysslar med att utreda och diagnostisera den här typen av sjukdomar. Och som forskarämne då så är man väldigt intresserad av mekanismer för hur de här sjukdomarna uppkommer och också hur de kan behandlas. Sen var det här med inflammation då, som inte verkar vara någonting bra då. Ordet kommer från, betyder från engelskans inflames ungefär då, alltså att det betyder att det är varmt eller är flammor. Och de symptom som är förknippade sedan lång tid med inflammation är då svullnad, rodnad, smärta och värme, det vill säga sådana symptom som vi alla har känt ibland. Och det här uppstår både vid infektioner och, men också vid vävnadsskador. Om det är brännskada eller kylskada till exempel så får vi samma reaktionssätt. Då. Och det här är en nyttig reaktion som vi måste ha. Vid infektioner så hjälper den till då att bekämpa infektioner.
och vid skador så sätter det igång en läkningsprocess som är nödvändig. Däremot så är det viktigt då att den här regleras så att inflammationen kan stängas av. Om inflammationen inte gör det, då kan vi få en kronisk inflammation. Och det här är bilder som visar hur det kan se ut i en inflammatorisk tarmsjukdom där man ser en normal fin slemhinna på det här sättet. Och här är den röd och svullen och stel och inflammerad. Några ord om vad vi kan göra då för att förbättra vårt immunförsvar så att vi undviker brister och överaktivitet. Hur är det med kost? Har det någon betydelse? Ja, det har absolut. Vi vet att om vi har brist på vissa ämnen så leder det till immunbrist. Och ser man globalt så är nutritionsproblem en väldigt viktig orsak till immunbrist. Däremot om man äter en normal kost som innehåller grönsaker och varierad kost så får vi i oss alla de ämnen som behövs. Så jag tror att man behöver inte vara orolig att man då skulle råka ut för immunbrist. Jag tror inte heller att äta väldigt mycket av vissa saker eller så att det kan stärka vårt immunförsvar. Utan jag tror snarast att om vi äter normalt så har vi ett tillräckligt med de ämnen som behövs för att immunförsvaret ska fungera. Fysisk aktivitet som man kan göra på olika sätt, det här är ett sätt, är faktiskt bra. En sak som fysisk aktivitet innebär är att det minskar stress. Och stress är någonting som vi vet inte är bra för immunförsvaret. Så om vi vill ha ett bra immunförsvar så ska vi alltså undvika stress. Och stress kan ju vara av olika slag här. Man kan ju till exempel missa förmiddagskaffet eller man kan känna att man bär jorden på sina axlar. Och där finns ju mycket att säga om det. Men man kan säga att stress är ju en viktig normal reaktion som vi måste ha. Men däremot om vi har långvarig stress så är ju det inte nyttigt då. Och saker som återkommer här när det gäller stress och immunsystem är då att återhämtning är viktig. Att man ska se över balansen mellan de krav som ställs och de förmågor man har. Om man har socialt stöd så innebär det att man har mindre risk att utveckla stress och också att man klarar stress bättre. Sömn är väldigt viktigt också för att undvika stress och för att ha ett starkt immunförsvar. Och fysisk aktivitet har då visats ha en gynnsam effekt också för att minska en kronisk inflammation till exempel. Jag ska då komma in på immunreglering och den forskning som vi håller på med. Och vi har då intresserat oss väldigt mycket för T-celler och cytokiner. Och en anledning är det att T-cellerna är väldigt centrala i immunsystemet. De styr vad som ska hända genom att utsöndra cytokiner, signalämnen som påverkar andra celler i kroppen. Jag medger att jag här har favoriserat T-lymfocyten och satt den centralt i mitten här. Om man är intresserad av en annan celltyp så kan man mycket väl säga att den också är viktig. Så jag vill inte motsäga det på något sätt. Men onekligen så är T-cellerna de cellerna som har som uppgift att reglera vad som händer i kroppen och styra immunsystemet i olika riktningar beroende på vilka fiender som ska bekämpas. Och när då det här adaptiva immunsystemet sätts igång så är det en antigenpresenterande cell som visar upp då ämnen för den här T-hjälparcellen. Och den här T-hjälparcellen som också kallas för CD4-cell, den kan då gå i olika riktningar. Man kallar detta för att den polariseras och då kallar man det här för olika undergrupper då, som T-hjälparcell 1 eller 2 eller 17. Och 17 heter den därför att den bildar ett signalämne som heter IL-17. Och TH1 och TH2 var de som man upptäckte först. Och de här olika undergrupperna de bildar olika signalämnen och de här signalämnena då aktiverar olika celltyper. Så att vi
på det sättet kan olika celltyper aktiveras i immunsystemet. Och då vet man att beroende på vilka celler som aktiveras så har man en bättre förmåga då att bekämpa olika typer av infektioner. Till exempel är det här TH1 då viktigt när det gäller försvaret mot virus eller bakterier som finns inuti celler. Men det har också en betydelse för, som vi kommer in på sen då, för autoimmuna sjukdomar och också vid transplantationsreaktioner. Medan TH2 är viktigt i försvaret mot parasiter men kan också ligga bakom utvecklingen till allergi. Och TH17 då, som ganska nyligen har upptäckts då, är viktigt i försvaret mot vissa extracellulära bakterier och också en del svamp. Men kan också ligga till grund för autoimmuna reaktioner. Sen finns det också intressanta och viktiga celler som har upptäckts på senare tid som kallas för regulatoriska T-celler. Det är celler som har som uppgift då att hämma de övriga T-hjälparcellerna. Och de är väldigt viktiga och väldigt viktiga för att vi inte ska utveckla autoimmuna sjukdomar. Det finns väldigt mycket ny kunskap om de här undergrupperna utav T-hjälparceller. Vi vet att regulatoriska T-celler kan bildas direkt från thymus, ifrån brässen. De kallas för naturliga regulatoriska T-celler. Men regulatoriska T-cellerna kan också bildas från T-hjälparceller som redan har kommit ut i kroppen. Det är de här cellerna, inducerade regulatoriska T-celler kallas de för. Och det här ska jag inte gå igenom i detalj, men det är alltså kartlagt vilka substanser som kan stimulera så att cellerna går i en viss riktning. Det finns också olika markörer på cellytan som markerar vilken celltyp det är. Och det finns också markörer inuti cellerna som kan visa vad det är för typ av cell. Så jag då kommer in på multipel skleros som är en exempel på en sån här autoimmun sjukdom som vi har studerat en hel del. Det sker där en kronisk inflammation i centrala nervsystemet. Och centrala nervsystemet består av hjärnan och ryggmärgen och lillhjärnan. Det räknas då som en sån här autoimmun sjukdom. De här inflammatoriska områdena kan vara lokaliserade på olika ställen och beroende på var de är lokaliserade så ger de upphov till olika symptom. MS går ofta i skov, det betyder att det sker en försämring och därefter sker det oftast också en förbättring. Så den har ett sånt skovvis förlöpande förlopp i allmänhet. Förekomsten är ungefär 1 på 1 000 i Sverige och den drabbar oftare kvinnor än män, dubbelt så ofta hos kvinnor. Och debutåldern är mellan 20 och 40 år vanligtvis. Det har skett mycket genombrott i forskningen när det gäller MS. En sak som har hänt är att man väldigt noga har kunnat kartlägga vilka genvarianter som är associerade med uppkomst av MS eller risk att utveckla MS. Det här har gjorts tack vare framsteg när det gäller tekniker, att man nu kan titta på genvarianter på hela genomet. Och dessutom har man då också gjort det här på väldigt stora populationer på över 10 000 patienter och då med större säkerhet kunna kartlägga vilka gener som är kopplade till MS eller risk att få MS. Då. Intressant nog så har det kommit fram då kanske en 50-100 gener och de allra flesta av de här generna har med immunsystemet att göra, vilket ju då ytterligare styrker att MS är en immunologisk sjukdom. Och ännu mer intressant tycker vi då är att väldigt många av de här generna styr utvecklingen av de här CD4-T-hjälparcellerna. Så de fynden stödjer egentligen då att det är viktigt att studera T-hjälparcellerna vid MS. Och vi har då utgått ifrån de här olika varianterna då, som jag nyss beskrev, TH1, TH2, TH17 och regulatoriska T-celler. Och vi har i en första studie undersökt de här
markörerna som finns inuti cellerna för att kartlägga vilken typ av T-hjälparceller som finns. Och det vi fann var då att de typerna som man förknippar med sjukdom, som man tror är sjukdomsframkallande, det är de som kallas för TH1 och TH17. De var faktiskt inte skilde sig inte åt från patienter med MS jämfört med healthy controls här. Det gällde både TH1 och TH17. Men däremot de T-hjälparpopulationerna som är förknippade med reglering, där hade man ett sänkt uttryck vid MS som vi ser här till exempel jämfört med friska kontroller och också här när det gäller regulatoriska T-celler då. Och det här stämmer också med vad andra har hittat. Speciellt när det gäller de här regulatoriska T-cellerna så finns det flera studier som visar att det verkar finnas en defekt funktion hos de regulatoriska T-cellerna vid MS. Så den hypotesen vi arbetar efter är då att det finns en defekt här hos regulatoriska T-celler och att den leder till utveckling av sjukdom. Och det är en doktorand, Måns Edström, som arbetar med det här projektet, där i det normala fallet då det finns fungerande regulatoriska T-celler här som då balanserar då effektor T-cellerna så att vi får en grön och fin bild här att sjukdomen bromsas upp eller inte uppträder. Men om vi har då defekta regulatoriska T-celler så släpps de här effektorcellerna fram och vi får en utveckling av sjukdom eller en försämring av sjukdom. Och den här bilden är korrekt också på det sättet att de här regulatoriska T-cellerna faktiskt finns. Så vid MS så är det inte så att det är en brist på såna här celler, utan det är funktionen hos cellerna som verkar vara nedsatt. Och då kan man i detalj studera de här regulatoriska T-cellerna genom att undersöka olika markörer med en metod som heter flödescytometri, som jag inte hinner gå in på här. Men man kan då titta på olika undergrupper av T-celler och också undergrupper av regulatoriska T-celler genom att använda sig av olika markörer. Och man kan då fastställa mängden av de här cellerna och också få ett mått på deras funktion beroende på vad de uttrycker för olika typer av markörer. Vi gör också funktionella undersökningar där man tar regulatoriska T-celler då från patienter eller kontroller och ser efter på deras förmåga att hämma en aktivering av T-celler. Här ser vi exempel då att vi har en celler som uttrycker en markör för aktivering. Och om man då tillsätter regulatoriska T-celler så minskar den här aktiveringen. Och beroende på vilken typ av regulatoriska T-celler man tillsätter så får man olika hämning här. Och det här håller vi på då att undersöka hos patienter med MS och jämför det med kontroller. Så det långsiktiga målet vid studier av MS då är att förstå mer av mekanismerna för hur de här regulatoriska T-cellerna fungerar eller inte fungerar. Och den här kunskapen kan då användas för att hitta möjliga nya molekyler för behandling. En möjlighet är faktiskt också att använda de här regulatoriska T-cellerna vid behandling. Det finns studier som visar att man kan använda regulatoriska T-celler för att förhindra transplantationsreaktioner. Och det pågår också en del studier där man provar att använda det som behandling vid MS. Mer kortsiktiga mål när det gäller studierna av MS är att utgå från de behandlingar som finns idag och försöka lära sig mer om mekanismerna för att kunna ta reda på vilka är egentligen som behöver behandling och vilken behandling ska ges då. De här behandlingarna är behäftade med en hel del biverkningar
och är också väldigt kostsamma, så att det gäller att ha den här kunskapen för att kunna så optimalt som möjligt behandla patienter med MS. Och den kunskapen finns inte idag. Vi har då varit än så länge väl mest intresserade av en ganska ny behandling som finns vid MS som heter natalizumab, som är en ganska effektiv, den mest effektiva behandlingen som hittills har presenterats vid MS. Då. Den här bilden visar ett blodkärl här, och så visar det blodkärlsväggen, och här inne är då hjärnan. Och man vet vid MS då, som jag sa, att det är en inflammation inne i hjärnan. Och den fiffiga principen här är att det här läkemedlet förhindrar de här T-cellerna att ta sig in i hjärnan. Och den här processen, för att T-cellerna ska kunna ta sig in, så uttrycks det vidhäftningsmolekyler på T-cellerna. En speciellt viktig sån heter VLA4. Och de här vidhäftningsmolekylerna binder då till andra molekyler som finns på blodcellerna. Det här läkemedlet, det blockerar de här VLA4, de här vidhäftningsmolekylerna, och förhindrar då T-celler från att komma in i hjärnan. Och minskar därmed inflammationen i hjärnan på ett väldigt bra sätt, men det här har också då biverkningar hos en del. Det här är resultat från egna studier där vi visar då att antalet celler minskar. Det här är före behandling. Antalet celler i den så kallade ryggvätskan eller cerebrospinalvätskan, alltså den vätskan som omsluter hjärnan. Och vi ser att det minskar efter ett års behandling. Det är andra som också har visat det här fyndet, så det visar att läkemedlet fungerar. Vi har också mätt olika nivåer av inflammatoriska ämnen i den här ryggvätskan. Och vi ser här då att för en sån här molekyl som heter interleukin 1, att den minskar i CSF, det är då den här ryggvätskan. För IL-8 är det samma sak, och även för IL-6 så ser vi lägre värden efter ett års behandling. När det gäller just den här molekylen, interleukin 6, så såg vi faktiskt en minskning även i plasma här, och det gjorde vi för några andra molekyler också. Och då undrar man vad det beror på, att det påverkas då även i cirkulationen, nivån av de här ämnena. Och vi tror då att läkemedlet kan ha andra effekter också på immunsystemet, och det är någonting som vi undersöker vidare. Ett annat projekt här som är spännande är ett samarbete med CMIV där. Peter Lundberg, Olof Dahlqvist Leinard och Anders Tisell. Där de är experter då på magnetresonansspektroskopi, där man kan undersöka hjärnvävnad. Man kan bestämma sig för ett område som man vill undersöka. Och det är då ett till synes friskt område, för att man då kan studera hur den processen ser ut i hjärnan. Man kan då mäta mängden av olika metaboliter, och de här metaboliterna då representerar olika processer i hjärnan då, som neuronskada eller myelinisering. Så man kan på det sättet få en uppfattning om hur processen pågår i allmänhet i hjärnan och inte bara i de här inflammatoriska härdarna. Och i MS-forskningsgruppen då så är vi ett gäng som arbetar med det, dels på klinisk immunologi då, ett antal personer, och också på neurologkliniken då. Och vi har som sagt samarbete med CMIV och också neurolog Ann-Marie Landblom i en del av studierna. Och vi samarbetar också med neurologiska kliniken på Karolinska sjukhuset. Då ska jag komma över till det andra stora ämnet här, nämligen immunsystemet under graviditet.
Det här är en bild som är ritad av Leonardo da Vinci som föreställer ett foster i livmodern, gjort på 1500-talet. Jag tog med den här bilden också därför att det är den uppfattning som man tidigare har haft att fostret är skyddat i livmodern under graviditet och att fostret då inte kommer i kontakt med mammans immunsystem. Men det har visat sig inte alls är på det sättet, utan det är en dubbelriktad kommunikation här. Så att immunsystemet känner faktiskt igen fostret och har en aktiv roll och styr vad som ska hända under graviditet. Så på det sättet kan man säga att graviditeten är en immunologisk paradox, eftersom fostret ju till hälften är främmande, hälften av generna kommer ifrån pappan. Och vi vet att fostret känns igen av mammans immunsystem. Så enligt immunologiska principer så borde fostret då stötas bort. Men så sker ju i allmänhet inte, utan det här fungerar ju på ett väldigt bra sätt. Däremot så kan det vara så då att immunsystemet är inkopplat i en del graviditetskomplikationer. Dock vill jag betona då att graviditetskomplikationer kan ha väldigt många olika orsaker, och det är inte alls så att immunsystemet är orsak till allt detta. Men däremot kan det ha en roll, och speciellt då i graviditetskomplikationer där man inte har någon annan förklaring. De komplikationer det gäller är då upprepade missfall, havandeskapsförgiftning och för tidig födsel. Man kan då studera vad som händer under graviditet både på lokal nivå, alltså i livmodern, och också på systemisk nivå. Och jag börjar på lokal nivå. Och då sker själva kontakten mellan mammans immunsystem och fostret i den här regionen då, där vi har moderkakan här, placentan, och där vi har livmodersväggen som tillhör mammans immunsystem då. Eller rätt sagt, i livmodersväggen då finns det en ansamling av vita blodkroppar under graviditet. Det ser vi här. Vi ser då från moderkakan finns det då trofoblaster, kallas de cellerna som bildas ifrån fostret och som utgör själva moderkakan. Och här ser vi då i livmoderväggen så ser vi då en ansamling av vita blodkroppar av olika slag. Och faktum är att de här trofoblasterna som kommer ifrån fostret då, de invaderar och tar sig ner in i livmodern här och gör det bland annat för att öppna upp blodkärl så att det ska bli så bra cirkulation som möjligt i det här området. Om man tittar på de cellerna som finns då lokalt, och det lokalt det kallas då för decidua, det betyder tillfällig, temporär, nämligen att livmoderslemhinnan då förändras väldigt mycket under graviditet. Och olika typer av vita blodkroppar, så ser vi att det är väldigt olika lokalt, och det finns en ansamling av så kallade NK-celler som är väldigt frekventa jämfört med i blod. Också makrofager är mycket mer frekventa lokalt än i blod, medan T-celler då är betydligt färre lokalt än i blod, och B-celler finns det inte alls då. Och de cellerna som finns här lokalt då har då väldigt speciella uppgifter under graviditet. Vi har intresserat oss då framförallt för makrofager, som vi tycker är intressanta och viktiga celler. Det här är en bild då som doktor Ann Judith Svensson har gjort, och den visar då att makrofagerna då, det är celler som från början finns i blodet. Där kallas de för monocyter. Och sen tar de sig ut i vävnad och på det sättet, och beroende på vad det är för omgivningsmiljö här, så kan de här cellerna utvecklas i olika riktningar. Om vi har en miljö som förstärker inflammation eller skapar inflammation, då kommer de här makrofagerna att bli aggressiva celler som bildar ämnen som kan
ta hand om mikroorganismer, döda mikroorganismer och så. Vi kallar det för att de är klassiskt aktiverade, eller M1-makrofager. De är proinflammatoriska, de skapar inflammation. Men om de här cellerna istället träffar på en antiinflammatorisk miljö med andra molekyler här ute i vävnaden, då blir de istället då det vi kallar för alternativt aktiverade makrofager, eller M2-makrofager. Och de här är då celler som deltar i processer då, som immunreglering och vävnadsmodellering och läkning och andra saker. Då. Och de här är då, kan man säga, mer antiinflammatoriska. Ska man vara helt ärlig så är väl det här antagligen det normala sättet för makrofager att bete sig ute i vävnad. Och det här, hade man vetat det så kanske man hade kallat det här för klassisk aktivering och det här för ett alternativt sätt att aktiveras. Men då finns det mycket data då som talar för att makrofagerna när de finns i livmodern tillhör den här typen då, M2 eller alternativt aktiverade makrofager. Vi har kommit in i det här området och studerat makrofager som immunreglerande celler och från studier då där vi från början såg att det var just de här makrofagerna i livmodern som bildade ett cytokin som heter IL-10 som är ett sånt här antiinflammatoriskt och viktigt cytokin då. Vi har sedan gått vidare och studerat det här i mer detalj. Vi har gjort en genuttrycksanalys, en microarray där man kan titta på gener som uttrycks. Och det finns ju nu möjligheter att undersöka i princip alla gener som är kända. Och det har då visat att de gener som framförallt är reglerade har immundämpande uppgifter och är sådana gener som påverkar vävnadsmodellering och styrning av immunsystemet. Vi har då gått vidare sen och kartlagt hur de här cellerna ser ut med en metod som kallas för flödescytometri där man kan studera uttrycket av olika markörer och sett att de makrofagerna som finns i livmodern då uttrycker vissa markörer som den här CD163, CD206 och CD209. Det är väldigt tydliga skillnader jämfört med de celler som finns i blod här. Och vi har då sedan använt den kunskapen och konstruerat då, det är Judith Svensson som har gjort de här snygga försöken då, där vi in vitro, alltså i provrör, tar blodmonocyter och odlar dem på olika sätt och ser efter då när de har utvecklats och blivit färdiga makrofager. Och då har vi kunnat använda olika faktorer här för att se vilka faktorer är det som gör att de här cellerna blir som makrofager under graviditet och på så sätt kartlägga vilka faktorer som är av betydelse för att makrofagerna ska bli så som vi vill att de ska vara. Och det här har vi gjort på flera olika sätt. Bland annat har vi mätt de här ytmarkörerna som jag nyss nämnde. Men vi har också gjort genuttrycksanalys här. Och vi har också undersökt produktion av olika cytokiner. Jag visar bara här ett exempel, nämligen från genuttrycksanalysen. Här visas då vilka gener som uttrycks och det är då i rött och vilka som är sänkta, nedreglerade och det är då i blått. Och då ser vi att det som är inringat här det är makrofager som är tagna från livmodern. De har då den här profilen kan man säga. Och då ser vi att flera av de andra in vitro framställda makrofagerna har ganska liknande bild. Då, medan en rad andra ser ganska olika ut här. Och där kan man också låta ett datorprogram gruppera de här. Så att det behöver man inte göra själv och vara rädd att man är subjektiv. Utan
Det är en analys som datorprogrammet gör och talar om vilka som är mest lika där. Och då kommer den fram till att just de här varianterna är mest lika då, originalet här. Och det kan man se också. Och då, intressant nog, så visar det sig då att i alla sammanhang där interleukin 10, IL-10 är med här, då får vi den här bilden. Men också ett ämne som heter MCSF kan också skapa den här typen av makrofager. Så sammanfattning av de här studierna då är då att monocyter tar sig ut till livmoderslemhinnan då under graviditet. Och antar då en bild som är förenlig med att de är immunmodulerande, att de deltar i skydd och skyddar fostret och deltar i toleransutvecklingen lokalt här då. Och ska vi se om det var någon mer där. De här molekylerna då som vi har kartlagt då, så har vi alltså kommit fram till att MCSF och IL-10 är viktiga. Vi har kommit fram till ett antal andra som inte påverkar den här situationen då, eftersom vi har kunnat testa ett batteri av olika ämnen. Det här kommer nu att bli intressant att studera vid olika graviditetskomplikationer. Vi vet så här fungerar det normalt, och vi vill nu gå vidare och se hur fungerar det vid olika graviditetskomplikationer. Är de här ämnena inkopplade i utvecklingen där? Kan man kanske använda dem som biomarkörer för att förutsäga prognos och förutsäga risk att utveckla komplikationer av olika slag. Sen har vi också studerat då T-cellerna, de här reglerande cellerna under graviditet. Och det har vi gjort både lokalt i livmodern och också systemiskt. Och där har vi och andra visat då att de här regulatoriska T-cellerna, de här speciella cellerna som hade reglerande uppgift, att de är anrikade lokalt i livmodern här, det är det vi ser här, jämfört med i blod då. Och det har andra grupper som sagt var också visat. Hur är det då i cirkulationen? Där, när vi började den här forskningen, så var världsbilden den att de regulatoriska T-cellerna var ökade även i blod under graviditet. Det skulle ju stämma med att man hade en tolerans och så vidare. Det trodde vi också från början, och tyckte väl att våra data stämde med det också. Men när vi tittar närmare på de data vi fick där, så såg vi att det kanske inte är så. Därför att det är väldigt viktigt då hur man definierar de här regulatoriska T-cellerna, och då är vi tillbaka på den här flödescytometriska metoden där man har olika gränser för att definiera regulatoriska T-celler. Och det vi såg var att om man använde det sätt som alla andra tidigare hade gjort, då fick vi också att det var en ökning under graviditet. Men vi började då intressera oss för vilken celltyp är egentligen som är ökad. Och vi hittade då en celltyp som hade vissa karaktäristika enligt den här metoden. Och vi lyckades också då att ta fram de cellerna och se efter hur de faktiskt fungerade, och såg att de var inte äkta regulatoriska T-celler. Så vi har kommit med en alternativ metod då, för att kartlägga om det är regulatoriska T-celler eller inte då. Och när vi gjorde det, då såg vi att antalet regulatoriska T-celler faktiskt var sänkt under graviditet. Och det var ett väldigt oväntat fynd. Visste inte om vi kunde publicera det riktigt, men det kunde vi. Och det har sedan visat sig att andra också har fått samma fynd. Så det här är resultat från olika studier av regulatoriska T-celler då. Och vi hittade då att det var lägre nivåer genom Jösbergs arbete. Men andra har också hittat det, och flera författare har hittat att det inte är någon skillnad då. Vilket också, i alla fall
stöder och att det inte är ökat som man trodde tidigare. Nya data som vi har då visar att när man stimulerar de här regulatoriska T-cellerna, då verkar de uttrycka de här nedreglerande molekylerna då. Så det här är uttrycket av en markör för regulatoriska T-celler. Här ser vi nivån hos gravida kvinnor som är då högre än hos icke-gravida kvinnor då. Så under graviditet så får man en ökning av den här reglerande faktorn. Och detsamma gäller också en annan reglerande markör, nämligen TH2, där vi kunde mäta det både på genuttrycksnivå då, att gravida hade ett högre uttryck, och också vi mätte på proteinnivå, alltså det ämne som har utsöndrats då, så var det en ännu tydligare skillnad hos gravida jämfört med icke-gravida. Så det har lett fram till en ny hypotes i det här området, att i vila, i normala fall så att säga, under graviditet, så är regleringen ganska måttlig då, vilket kanske kan vara bra då, att vi inte har en överdriven hämning, vilket skulle ju leda till risk för infektioner och så. Däremot när cellerna blir aktiverade så verkar de kunna bli mer reglerande under graviditet. Så vi tycker då att det är viktigt att gå vidare och närmare studera vad som händer när cellerna aktiveras här. Och det här är då intressant eftersom det här då också kan utnyttjas som en modell för lyckosam tolerans då, när toleransen fungerar då. Och då kommer vi tillbaka till det här med MS som jag diskuterade tidigare, som var en autoimmun inflammatorisk sjukdom där toleransen inte fungerar då. Så då har vi kommit in på att det vore väldigt intressant att jämföra MS och graviditet. Och lite grann slå ihop de här områdena. Och där finns det en väldigt spännande annan utgångspunkt, nämligen att patienter med MS förbättras under graviditet. Det är känt sedan länge, men försämras efter graviditet. Man anser att det här ungefär jämnar ut sig, alltså den förbättringen som sker tas ut av effekterna efteråt, men nettoeffekten är inte negativ i alla fall. Så vi har startat ett nytt projekt här där vi vill studera då vad som händer med immunsystemet under graviditet vid MS, och på det sättet att vi kan lära från naturen och se efter hur naturen har löst problemet med att skapa tolerans och överföra det på hur skulle man kunna skapa tolerans vid MS också. I den här gruppen som arbetar med graviditetsimmunologi finns det väldigt mycket personer inblandade. En del är inte kvar längre, men det här är en fullständig lista i alla fall. Och vi har då en grupp inom klinisk immunologi vid Linköpings universitet. Vi har givetvis samarbete med klinisk avdelning här, obstetrik och gynekologi. Vi samarbetar också inom ramen för FORS med Jönköping. Vi har samarbete med Tyskland och också med en professor i USA. Ja, tack så mycket.